Hej allihopa och välkommen till veckans kompisuppdrag. Den här veckan så är det Volvons dag och här sitter jag med Danne. Och vart är vi? Vi är såklart på bilbolaget och vi är en officiell partner till en bra start sedan länge. Och du har ju faktiskt veckans kompisuppdrag. Jajamän. Jag tänkte att ni ska få diskutera i skolorna om hur ni tar det till skolan varje dag. Och så som ni ska göra det är att ni ska skriva upp på tavlan så kan ni skriva alla årstiderna. Och under där kan ni skriva hur ni tar er till skolan på de olika årstiderna. Och kolla då hur mycket det här skiljer sig åt. Ta en bild och skicka in till oss så vi kan sammanställa det här. Så kanske vi kan göra något coolt av det. Men du har en liten bonusgrej också idag. Jajamän, vi slänger in en liten språkfråga. Vad betyder Volvo på latin? Volvo. Spännande. Tror du de kan det? Ingen aning, jag tror det. Ja. Ha en fantastisk vecka. Uppföljningen kommer på fredag. Vi syns då. Hej då! Hej då!